En ny träningsvecka börjar lida mot sitt slut och den första träningsmatchen för säsongen väntar mot Akropolis på hemmaplan. Dina tankar inför det som komma skall, Ismet? Nej, som sagt, det är ju bara en träningsmatch och jag tror att alla är taggade, alla spelare, och allt vi har tränat på den här veckan ska vi försöka göra nu på matchen och se hur det funkar och hur allt blir, för vi har ju tränat på lite specifika grejer nu i veckan som vi ska försöka göra nu på matchen. Så jag tror alla spelare är taggade inför en match och det blir kul att börja sätta igång. Det blir lite speciellt också när det är en del provspelare i truppen också. Blir det extra svårt för er spelare som har kontrakt också att man ska behöva anpassa sig på ett lite annorlunda sätt kanske? Jag tror ändå att vi har tränat med de här provspelarna nu en lite längre stund och man känner ju igen deras typ styrkor och svagheter och så, man känner igen dem lite. Så jag tror ändå det kommer bli att, jag tror inte vi behöver anpassa oss så mycket, utan det blir bara nog att köra på. Man vet ju typ vad de är bra på, typ vilka positioner de spelar och så det är nog bara att köra. I övrigt, vad kan man förvänta sig typ för, rättare sagt, form av matchbild mot Akropolis? En nykomling i Superettan som håller på att bygga sin trupp också. Det är med att man kanske känner lite mer på varandra och sen får man se vad som händer, eller hur resonerar du? Jag tror det blir ganska tufft ändå, för jag tror båda lagen kommer sätta igång ganska starkt i början. Och speciellt vi, eftersom vi är lite trötta, vi har kört ganska hårt och så tror jag det kommer bli lite mer svajigt i slutet. Jag tror att ett lag kommer försöka hålla i boll, men jag tror att vi kommer försöka köra enligt vår spelplan, göra vårt bästa för att vinna matchen. Och sen tror, alltså jag tror det blir en tuff match, en bra match. De kommer också gå in full fart och tänka på att ja, men vi, ingen ska underskatta oss bara för att vi är nykomlingar. I övrigt, vad för form av AFC kan man vänta sig, ett AFC som vill spela en snabb tempofylld fotboll kan jag tänka mig och återövra bollen tämligen snabbt? Yes, försöka hålla i boll, spela snabbt. Hög press tror jag också. Vi kommer att spela mycket och försöka hålla i bollen så mycket som möjligt att vi är det spelförande laget mot Akropolis. För din egna del, hur känns det för dig själv? Nej, det känns bra. Jag känner mig lite tung och så. Det har jag märkt nu på träningarna, men det känns bra. Det är viktigt att komma igång ordentligt och bli så att man håller hela säsongen. Och hur skönt ska det bli med årets första träningsmatch? Jätteskönt. Jag har längtat.